Nu har precis lämnat Helena och Fredrik och Tore. Det känns lite sorgligt. Det kommer nog kännas lite ensamt idag. Det blir lite en omställning efter att ha umgåtts med så mycket folk den senaste veckan. Och så ska jag liksom bara vara själv nu. Men det går nog ganska snabbt att vänja sig. Det är varmt. Uppför och varmt. Men väldigt vackert. Vilken utsikt och vilken dag. Så fort solen gick ner bakom de där dismolnen så kändes det som om temperaturen sjönk typ 15 grader på bara en kvart. Jag gick från att åka i underställströjan och tycka att det var varmt och skönt till att jag måste ta på mig massa kläder och liksom täcka kinderna. Och det biter i huden. Att det kan gå så fort. Fascinerande. Nu tänker jag försöka hitta en tältplats. Det är dags att fokusera på att hålla sig varm och få i sig mat. Det var ett tag sedan jag tältade nu. Så det känns riktigt kul att vara tillbaka i tältet faktiskt. Mysigt. Men sen är det kallt. Jag har ingen termometer faktiskt, så jag vet inte hur kallt det är, men jag ska gissa på i alla fall minus 15. Kanske till och med minus 20. För jag måste liksom ha dubbla vantar för att inte frysa in i tältet. Men det är okej. Okay. Det handlar bara om att ha rätt grejer och kläder och bra rutiner. Så kan man tälta bekvämt. Även i den här temperaturen. Jag sitter och väntar på att mitt snökok ska bli färdigt. Så jag kan börja laga mat. I Storvallen så började min andra etapp på Vita bandet. Det betyder egentligen att jag fick en låda dit. Jag skickar ut lådor med mat till olika platser. Men liksom, ja, påfyllning som jag behöver. Jag handlar ju affärer också, men jag tycker att det är lite svårt att handla allt i affärer. Så vissa ställen skickar jag lådor. Storvallen var det första. Märktes verkligen igår att pulkan var tyngre. Den är väl typ 10 kilo tyngre, om inte mer. Plus att jag kände mig typ 2 kilo tyngre. Efter all mat. Det var lite segt igår. Men samtidigt så tror jag att nu är liksom när pulkan är som tyngst. I övriga etapper så kommer det finnas lite mer möjligheter att handla typ halvvägs. Så att jag inte behöver skicka lika mycket i lådan. Det blir skönt. Och det gick bra. Jag menar, jag tog mig 2 mil. Även om det kändes tungt. Så att, så ska nog resten gå bra också. Tror jag. Man är rejält inpackad av musik i öronen. Så är det faktiskt inte så farligt att skida sånt här med. Det är helt okej. Väldigt dålig sikt just nu. I
vilken dag det har varit idag. Jättedålig sikt uppe på fjället. Ibland såg jag knappt kryssen faktiskt. Det var på gränsen. Snöar fortfarande, men här nere är det i alla fall inte så blåsigt. Jag har liksom pressat på lite idag för att hinna fram till skalstugan i natt och kunna övernatta där. För jag är inte jättesugen på att tälta i det här vädret. Och speciellt inte på Karlfjället. Nu har jag precis packat upp tältet, skottat igen absidgropen och packat pulkan. Så nu är jag redo att ge mig av. Jag tror att klockan är nästan 9. Varje morgon försöker jag göra klart allt. Från att jag kliver upp till att jag är redo att åka på typ 2 timmar. Men det går nästan aldrig. Faktiskt. Jag är lite för seg på morgonen. Jag gillar att sitta och ta det lugnt och äta frukost i godan ro. Så det brukar ta cirka 2,5 timme kanske. Från att jag vaknat. Men det är helt okej. Jag menar, jag är ingen brådska. Dagarna blir längre och längre. Jag försöker att inte ta onödiga risker när jag är på tur ensam. Så att om det till exempel är som nu, att det är nedför, ojämnt och platt ljus så att man inte ser konturerna i snön. Då tar jag om och går faktiskt. Och här sidorna på pulkan. För det är inte värt risken att åka nedför i de här förhållandena. Så här mysigt kan man ha under en gran. Jag gissar att alla mina grejer kommer vara väldigt snygga imorgon. Men det gör ju egentligen inte så mycket. Ibland är det lite skönt att liksom utmana sig själv. Så man börjar fundera på vad som egentligen är viktigt. Och lära sig att liksom acceptera läget lite grann. Så grejer är snöiga liksom. Vad spelar det för roll egentligen? Bara jag inte fryser. Så enkelt är det. God morgon. Så här har jag vaknat. Det är lite snöigt i fotändan, men annars har den här tarpen funkat jättebra. Sånt mysigt litet krypin jag får till här under granen. Så nu sitter jag och äter frukost i sovsäcken. Åh, tungt det är idag. Då blir det verkligen en seg dag. Det är så mycket lössnö. Jag hoppas att det kommer en skoter. Och så går jag längtar upp på fjället. För där vet jag att det är mer sammansatt då. Bortblåst.
Det är två saker som jag tröstar mig med när det är så här jobbigt för. Det första är att jag har varit med om värre. Och jag klarade det. Så att då måste väl det här gå också. Och det andra är att det är så otroligt vackert med all snö på träden. Det är verkligen midvinterkänsla. Och helt tyst. Nej, nu gav jag upp och åka på skoterleden. 3 timmar är där fick räcka. Nu åker jag på vägen istället. Det kommer bli mer än dubbelt så långt. Men jag tror ändå att det kommer gå fortare. Och jag vill titta på det här. Nypistat. Helt perfekt. Idag är ännu en vägdag och en musikdag. Det var lite sorgligt att säga hejdå till mamma och moster på Kålåsen. Men jag trivs ju väldigt bra på naturen så att det känns ändå ganska bra. Nu ser jag Tjeckerfjällen här borta. Dags att säga hejdå till dem. Och vidare mot nya fjäll. Så här kan man också bo. Underbar himmel. Det är en sån fin kväll. Här är faktiskt första kvällen som det nästan känns som vårvinter. Liksom en kväll då solen fortfarande är uppe när jag slår läger och solen värmer. Så man kan byta kläder och det är liksom behaglig temperatur. Nu snöar det. Det är dags att kliva upp. I natt övernattade jag nere i Åldens bystuga. De har som en vandrarhemsdel där. Och så finns det en väldigt vänlig själ som heter Stig. Som har koll på alla som gör vita och gröna bandet. Och han vill liksom gärna att man tittar förbi där så man kan bli ompysslad lite grann. Så nu har jag blivit väldigt bortskämd med mat och billig övernattning. Det var skönt med tanke på regnet i natt. Men idag är det ju otroligt väder. Första riktiga vårvinterdagen känns det som. Enda pyttelilla orosmolnet är att skoterspåret
kanske kommer börja bli sörjigt framåt eftermiddagen. Men det tänker jag inte bekymra mig om. Idag ska jag bara njuta. Det är så varmt så jag var tvungen att rulla upp överdragsbyxorna. Fästa dem i midjebältet. Så nu har jag någon slags lite lustiga shorts på mig. Men det var väldigt praktiskt. Väldigt skönt att lufta benen. Idag kommer jag få lite färg i ansiktet också, känner jag. Nu är jag snart framme i Jensmässholmen. Här bor min kompis Anna. Och jag har skickat en låda hit. Så här tar min andra etapp på Vita bandet slut. Det är ju så med Vita bandet. Och Gröna bandet också för den delen. Att man får liksom välja sin rutt själv. Det finns liksom ingen fast bestämd rutt. Utan man får liksom gå lite som man vill. Sen blir det ju lätt så att man går lite samma vägar, speciellt på vintern. För då är man ju ganska begränsad till var det finns vinterleder och skoterleder. Även om man ju för sig kan gå på andra ställen så är det oftast lättast att följa dem. Men man väljer ju rutt själv, som sagt. Och man väljer också vart man ska skicka lådor helt själv. Det finns liksom inga fasta etappmål, utan det väljer man själv. Det finns också de som väljer att inte skicka några lådor alls och bara handla på affärer. Och det går ju också. Men nu är jag snart i Jensmässholmen, som sagt. Som blir slutet på etapp 2.